Hallå, välkommen till en ny video. Vi ska öppna NHL 23-24. Look for low, någonting black, super, script, baset, någonting. Det är andra gången vi öppnar NHL-kort här på kanalen. Det är, ibland är det lite roligare med dem faktiskt än med SHL. Det måste jag säga. Ibland är de så jävla bökiga. Jag vet inte om ni har sett den här videon på Linköping när de köper kort och öppnar. Det är ju lite småbökigt ibland och få upp dem. Och vi börjar med Martin Jones i Seattle. Patrick Kane, Chicago. Tanner Jeannot, eller Jeannot. Vart inte han traded nu under draftdagen, va? Jacob Pelletier. Ingen aning. Hey, Barrett Hayton. Sebastian Aho bakom. Det var någon. Ja, häftigt. Och Aho i Canes. Milan Lucic i Flames. Och vi avslutar med Thatcher Demko i Vancouver. Vill ni se mer av sådana här videos, glöm inte att likea, prenumerera och kommentera, så syns och hörs vi i nästa video. Hej!